Hej, gott kvöld. Jag länge så jag gick. Ja. Vad tror du så att så tjänar så nek bön och ung på yngre nivå och om en äldre? Jag tror det är skickning att så tjänar rör och lämna hjärta. Jag är Dina Bäck och jag är skala och en kjär gammal. Och tog med Jesus som en kjär gammal. Jag är stor skickning att till sig mötron och långt ta. Och fredin så vi ska jag nå hemma så jag som heter backlash.fo visse och hur känner mig härifrån. Jag ska ha en stort av vittnesbord ikväll. Och för jag har också beskär med någon så äntligen hittar jag här versen och vissen bötterna och det som annars har ho till det här. Ja, så hugs med det att här vi läser Bibeln så börjar Bibeln vi att lära att Gud skapade oss och människor. Och Gud han var glädjare och välnöktare. Och han säger allt var gott och rönt. Och människan är god var viner. Men synden kom in i hemmen. Adam och Eva valde att vara gode och lögn. Inte att lusta ett gode. Och synden hon skilte honom från gode. God, han tålde synd. Och vi kunde tog inte vara samfällda vid god långt. Vi blev fortfarande gods, övriga gods. Och lyckades alltså älska i god och så nekv. Og synden hon bare ikke avvarske ått mennesker, men alle mannattene, hvor øynstekere og hun var fyllt vi synd. Og god tåler ikke synd. Og verset sier Rombrand 3:22, «Ødl har synda, og tøymon fatta stor gods, hvor øyne og hun er synda». Och Gud, han älskar människorna så och mäter han dig. Han säger och säger sig till att Gud är inte som människorna. Han älskar oss så och mäter han dig. Han skapade oss. Men Gud hatar det onda som vi gör, synden i våra liv. Jag vill likva och stjäla er frälsen och olyn. Vi tar öll synda. Och hända synden som bor i åkon löjer till en avgjande eldkäkv. Lär på ibland. Vi läser att hur lönen hur synden gör er dig. Så öll människa var synda. Öll är i vanta. Och öll har bruk för bjärdjink. Men Gud, han älskar oss. Och i sin stora kärlega så sa han att mövlega en ve att berga kvarna önstryckna oss. Om vi vilja. Så han gör det han ögnaste mövlegan mövligan. Vi att sända sin son. Som är Jesus, som är väveren själva. Och ögnaste vävren till frälsa. Ta ständer och Jesus svärar i honom. Er vävren, sannolgen och löjve. Och ången kommer till färgen utan vi mer. Och vi suttar där, men det här är ången annan mövlöjde. Till allt annan för till en avgjärn eldkäck. Så Jesus är ögnaste vävren. Og Gud, han gav okkur Jesus som en gav. Og tar vi takk mot disse gavene, trygg ved Jesus, så kommer vi bare bjerga. Og vi kommer bare frelst fra syndene. Det stender i versen om tog, så elsker Gud høymen at han gav.
son sin hinn oinbarna. Gud gav sin son som hann gav til okkon a takk i måte til hann elskar okkon så med hann ekv. Og flere versen som sier det så med til det vel så grått. Jeg sender i 1. Johannes 8.9. Til hjertet vi sender okkara han trofastor og rettviser så han fyrtjøver okkom syndene og rønser okkom fra alle og rettviser. Et annet vers sier det samme. Sier du om du munnen hjertet Jesus som Herre og tror du hjertet noen er god røstjen opp fra en dag så skal du være frelster. God gir okkom lyfte at hvis vi trykker at det som han gjør det er krossen vær fri okkom skulle vara frälst hvis vi tar emot det. Så hvis vi tar emot det så var ödel och våra synd kvart över Jesus och här ungen synd efter. Tycker vi det Jesus så stannar vi lörst och vi stannar rättvistgjord. Fri. Men är vi en löve? Högst om att det är en mäver på mynden här. Og han ganske, han omlig 20 år gammel. Og hesen et øyne, men han et lengt løv. Mange av henne har et stort løv, og som vi ble ikke engang 20. Men vi så ikke at personen var synda. Han synda Arne hette, og Arne ble 20. Og han synda 18, han ble 20. Og hvis ni bare Arne dør, synda han. Vi mennesker synder gjennom alt livet og slipper alt undan. Men det er så fantastisk at da vi tar mot Jesus og tar han alle våre synd av seg til den synden som vi har gjort, til den synden som vi får gjøre og enda den sørste synden som vi gjør av vi dødja. Så trykker vi til Jesus og tar han alle våre synd av seg. Alla synden vill ha gjort, alla vill färger och vi stannar löst efter. Välja. Och det är så många vers som ser det så gott. Vad heter rätt att döma om? Han fyrgav och hon ödl missbrott och kära. Och utstryka i skulder bra mod i och hon. Som vi bor med så innan och checka och mod. Han tog det bort. Vi har nicklat här av krossen. Det är det som Jesus gör. Han tänker att locka synda sig. Så kvar du öjnas då. Ånden efter. Det här som han inte gör. Jag spyr. Vill du stäcka mot det? Tjock när det passar. Ja tack. Det är en så stor gav. Jag högst med det att gosses här tog livet. Det är bara ett form av läggare. Det är en del så. Jeg vet ikke om jeg har sint den. Jeg har vært tidlig mot Jesus. Og da jeg har unge avtjør, så har vi valgt. Og vi har valgt at vi har sint den. Og husk med det verset som skriver så vel at løyde til Herren, medan han er å finne, og kallet av han til stånd han er nær. Og vi har mødlagende kveld, og god kallet kveld, og en steg han også tikk om det. Jeg tar med det, det er så underfull å gav. Vi får ånden kjenne akkur. Jeg sitter her i kveld da. Leter han er mulig, han var forboi. Så jeg vet. Vi vet ikke hvordan og hva løs er ut. Og vi vet ikke når herren kommer etter, men. Så, far til det er det for sånt. Jeg fant han fri som heimur ei kan skjeva.